vad skönt, ska vi komma hem. Oj. Hallå där. Ja men tjena Maggan, vad fan. Fan vad fint du har gjort det. Ha? Ja. Vad står du och lagar? Håller du på att koka ris? Ja. Jag fixar hela dagen, jag målar och grejer. Är du som har fixat barnkammaren här inne? Ja. Fantastiskt, det går i rött alltihop, precis som vi sa. Mm. Det här kommer ju bli hur bra som helst. Mm. Du, vad heter det? Jag tänkte glida in här på och kolla lite. Ja, vad är det bakom den här dörren då? Men det här är ju ytterdörren, det här är ju en hall. Jaha, men kom jag... Ja, ja men där du kom in. Ja, fan jag glömde sovrummet är ju här. Ja. Det stämmer. Ja. Där har du lagt upp också barnkrubban där. Skitfint. Fan vad härligt. Ja men här kan vi väl bo då? Ja, vi bor här. Det är väl inga problem det här. Jag ska bara kolla. Det är jag ska bara... Mm. Kolla. Här är vi. Johnny och Maggan. Ja. I vårt nya hem. Ja. Nu är jag jävligt besviken på dig Maggan. Ja, ja men allvarligt. Ja. Jag har precis flyttat in här. Ja. Mm, hur kan det komma så att du har kort på ett helt annat par? De här har väl ingenting med oss att göra, har de det? Har du något med oss att göra eller? Nej. Nej. Fan vad svinigt, vad fan är det? Du... Grace och Livia. Ja. Det satt ju i ramen, men jag köpte den. Tanken är ändå att sätta in ett nytt kort här. Vad säger du? Det satt ju i ramen när jag köpte den. Tanken är ändå att sätta in ett nytt kort. Mm. Då kan du, då tycker jag att du tar och gör det nu. Men jag har ju inget. Jo. Men Johnny. Mm. Alltså om du ska bo här för att komma och hjälpa till och städa och laga mat och grejer. Jag orkar inte göra det själv. Men jag läser tidningen nu. Ja men du kan läsa tidningen sen, den finns kvar. Ja. Då får jag bygga ihop det där nya rummet. Ja. Mm. Johnny. Mm. Sitter du och jobbar nu eller? Mm. Men, vad, gör du hallå? Här, vad gör du här inne på kontoret? Sa inte jag att du skulle knacka Johnny, innan du kom in? Varför beror du på bilden? Sa jag inte att du skulle knacka? Hörru. Varför beror du på bilden? Det, det är väl ingen. Kan du sluta? Det här är mitt kontor hallå. Faktiskt. Ja, jag visste väl att det är väl mitt kontor, är det inte det? Ja. Ja. Är det här när du träffar på nej, det är hem, mitt eller? Kontor. Med en bild på en brud som träffar varje kväll, ja. Nej. Jag tänker gå nu. Ja, jag gör det. Men det är i alla fall fel som du tror. Vad gör du då, Johnny? Hej, Maggan. Jag har gjort fint och så. Det är jättefint. Mm. Varför gör du det här? Jo, men det kommer ihåg. Du var på mitt kontor utan att knacka på dörren. Ja. Så blev det lite sur. Kommer du ihåg det? Ja, mm. Det kommer jag ihåg. Och då tänkte jag att du och jag skulle dricka lite fint vin. Och så pratar vi om den här bilden som du tror är någonting. Ja. Det finns en väldigt bra förklaring. Okej, mm. Det hoppas jag. Så vill du slå dig ner här, Agema? Mm. Mm. Då, hur mycket vin vill du ha? Du kan, ska du bli jättefull? Kan du bli jättefull och prata om det här sen? Inte. Jo, nu vill vi jättefull. Nej, jag vill prata om det nykter igen. Vi kan prata om det sen säkert. Fan, tog Maggan vägen nu? Nu är jag lite orolig. Jag har ni tvättstugan kanske? Hallå Maggan, vad tog du vägen för? Varför sprang du iväg när vi skulle börja dricka vin du och jag? Jag tänkte att jag ska tvätta lite istället. Jaha, är det så du kallar det? Ja, men vadå? Mm. Är det så jobbigt med det? Den där bilden satt faktiskt i ramen när jag köpte ramen. Okej. Okay. Ja. Ja. Och sen måste du börja knacka när du kommer in på mitt kontor för man. Jag kan hålla på med lite viktiga prylar ibland. Okej, okay. Som? Ja, som på datorn, nätet kanske jobbar med grejer. Du får gå åt sidor och sånt. Nej, du vet väl hur jag jobbar. Okej. Okay. Mm. Ja, men okej, jag kommer väl med då. Men jag måste bara slänga in. Ska du slänga in tvätten då? Mm. Jag går ut i matsalen, i stora matsalen. Det. Ja, vi ses. Så då, Maggan, det var väl inte så dumt att käka i stora matsalen? Mm, men ja. Du? Mm. Vilka är alla här? Vadå alla? Men det sitter ju jättemycket folk här i vårt hus. Ja men snälla du, om man ska bo i ett... Det här är ju alla de som jobbar för oss. Om vi ska bo i ett slott så måste vi ju ha folk som hjälper till att städa och grejer. Det är ju Yoshi och Malisa där borta. Det är de som städar i stora rummet. Okej. Okay. Mm. Har du ansökt dem? Ja men det är klart jag har. Du var ju med. Det var därför jag var på kontoret. Okej. Okay. Maggan. Det är där jag sitter och gör på kontoret. Okej. Mm. Ja, nu måste ni off.
Nu vill jag äta lite också, tror jag. Okej, men vi äter nu och skiter alltså. Ja, nu skiter det här. Smaklig mat. Välkommen till slottet.